Här står vi nu och ska gå på en promenad bort till Fågelsjön. Och så får vi se var vi kommer därifrån. I alla fall det som är planerat. Promenaden kommer gå längst ut med Eldmörjan som ni ser mellan träden här ute. Och det går mestadels in i bland träden. Tills vi kommer fram till sjön, då öppnar upp lite igen. Här ser ni att den står ute vid sjön. Och här på den här promenaden kan man välja två alternativ. Gå in i skogen, med lite jobbigare terräng, eller ute på vägen. Som är bort till vänster här. 50 meter bort. Just nu går vi här. Och här har vi kommit ut på vägen igen. Följer den en bit. Men nu ser vi fortfarande här. Eddmörjan längs kanten. Vi går med en stund här. Nu snart framme vid Fågelsjön. Sista svängen före Fågelsjön. Är det inte alls förresten, utan det är en bit sjö. Och en liten bänk att sitta på, som om man skulle vilja vila. Och Eldmörjan är fortfarande där borta. Sådär, nu är snart framme vid Fågelsjön. Den sista svängen före. Nu är det sista svängen. Förra var det inte. Ja, då var vi framme vid Fågelsjön. Ja, det heter Fågelsjön av en anledning att det är mycket fåglar i den. Det är mycket vass och så mycket att gömma sig i. Sen de här höga träden. Höga döda träden. Ja. Det finns ju lite insekter och så i som gör att fåglar gillar dem. Och ett träd framme så ser vi ett litet. Det syns här, men i toppen på trädet där så har det ett hål. Det är en hackspett som har kattat ur det. Och det är typiskt för döda träd att hackspettarna hackar ur och gör bohål i träden. I de vanliga träden är det alldeles för färskt virke, så att det går inte att få ut någonting där. Ja, då säger jag tack för idag. Prenumerera gärna och dela filmen här. Säger tack för mig.